Ja, Andreas, det blir 5-4 eller 4-5 mot Vasalund. Hur beskriver man den här berg- och dalbanan i matchen? Ja, två helt olika halvlekar, det är uppenbart på resultatet men också i prestation. De spelar andra halvlek, tränar på att vara bra, och de som spelar första tränar på att vara dåliga. Så att de är andra i en konkurrenssituation stärkte sig för att slå sig, eller vara i elvan helt enkelt. Hur såg du på laguttagning och sånt inför matchen? Vad var dina planer? Ja, det var ju en blandning där. Det är klart att utifrån att få se spelare i vissa positioner. Så att jag tyckte att vi vann totalt sett i matchen efter, och det låter jättekonstigt. Det är resultatet, det är klart, vi vill inte förlora, bla bla bla. Det är dåligt. Men när det är sagt så finns det, har man vunnit lite grann och sett några spelare som Amin i den rollen. Tycker jag är spännande överhuvudtaget. Plus några spelare till. Så att jag fick bra koll på några spelare. Amin är verkligen ett glädjeämne. Det känns som att han har blivit en publikfavorit direkt. Vad har du att säga om honom? Dels den här matchen, men också hur han har varit första tiden i AIK. Två fina mål. Han har haft lite problem med magen här i början, så att det inte kunnat gå fullt. Men han är jobbig att möta. Han är skicklig på små ytor. Han har ett bra skott och han jobbar riktigt, riktigt hårt. Han springer och han tacklar. Så att en spelare som inte känns ung och naiv, utan han känns ung och jävligt mogen. Det var den här första träningsmatchen, det blir några träningsmatcher i Dubai, men sen sätter ju allvaret igång sen med Svenska Cupen om en månad ungefär. Vad kommer du och AIK träna hårt på under den här månaden? Vi kommer träna på anfall och försvar, vi säger allt i fotboll. Vi kommer inte dela upp det på någonting. Sen är det klart att släppa in 5 mål, då får man ju kika på det. Men vi har fortfarande så pass mycket att göra, så att vi behöver träna på allting. Så är det. Jag tror att det räcker med vissa av de här som spelar första halvlek att bara notera att, ja, vad var det som hände? Jag tror att de kände så redan när de kom in hit. De hade nog velat spela andra egentligen direkt. Men det tror jag att det räcker för att de ska lyfta sig. Men det är klart att vi behöver vara bättre än vi var första.